Hej på vänner, Fredrik här igen, en ny video. Och i den här videon så tänkte jag presentera och göra en review av All Powers S700. 700 står för 700 watt. Vi kan alltså ta ut 700 watt ur den med stickkontakt 230 volt. Och det är ett inbyggt litiumbatteri i just den här modellen S700 på hela 50 ampere timmar. Bakom där ser ni solcellspanel 100 watt som kan ladda den här rackan. Är ni intresserade? Häng på, så kör vi! Ja, jag tar och packar upp den här S700 då och ser vad som finns bakom den här lådan då. Där har vi paketet. Här på sidan har vi själva laddaren. Och här har vi S700. Så medföljande nätladdare då, som vi kan ladda den här. Och vi kan ju också, som den här då, solcellspanelen ladda. Men det är ett tillbehör som inte medföljer S700 då. Så att jag tar och packar upp den här i lådan. Ja, så där. Då ser vi då. Vi har två uttag här, 230 volt, en där och en där. Vi har lampor här vi kan tända. Där är ena. Kan ju vara bra när det är mörkt ute att få lite lyse. Och här har vi lite knappar. Och här är själva displayen. Och knapparna här då, på den här sidan, det är alltså blåtanden som man kan sätta igång. För att kunna läsa av alla värden då via en app. All Powers app. DC står det där. Ja, nu har vi aktiverat ut alla portar. Utgångar som vi har på den här sidan. USB ut. Och sen har vi DC output där. Och här kan vi då ta ut nu. Spänning då, när vi har aktiverat den porten, eller de portarna. Aktiverar vi här, sätter igång den, och får hålla in den en stund. Där kom den igång. AC, det är ju de här. Stickkontakten då, 230 volt. Så man behöver aktivera dem för att portarna ska gå igång då och bli aktiva. På den här sidan så har vi, som ni ser här, input. Här ska ju då den medföljande batteriladdaren kopplas in för att ladda litiumbatteriet här inne. Här kopplar vi in solpanelen då. In där för att ladda den här. Och här har vi ett vanligt cigarettuttag då, en plugg. Som vi kan ta ut 12 volt ifrån. Så här nere har vi batteriet, litiumbatteriet på hela 50 ampertimmar. Upp till här så har vi invertern då. Och paketet väger 5 kilo. Då kan vi fälla ner handtaget då. Så 5 kilo, jag tycker det är ett litet kraftpaket där. Den är medföljande batteriladdare då. Som vi då kopplar in på sidan där och sen in i nätdelens 230 volt då, med stickkontakten då, som vi har där. Och den ska ju in då i sidan på All Powers. Så den medföljer. Ni ser här till exempel fullt laddat batteri, 100%, och sen har vi inget ut ännu då. Utan jag tänkte jag skulle drifta den här, sätta i en förbrukare här då och se på displayen här hur det ändras då. Så det blir nästa. Så har jag stoppat i stickkontakten där och jag har en varmluftpistol i handen här.
Och den tänker jag sätta igång nu. Och där ser vi displayen då. 0. Och jag aktiverar varmluftspistolen nu. Och då kalkylerar han. Med. På höger sida där ser vi. 46 watt. Öka lite här. Där har vi 600. 700. Ja, nu är det max 700 watt. Som ni ser där. Och då har vi fullt batteri 34 minuter. Ser ni till vänster där. Med 700 watt. Klarar den här nu då. Nu tänkte jag faktiskt öka lite. Nu är det ju faktiskt max 700 watt som vi driftar. Jag ökar lite. Där slår den av. Eftersom vi har kommit till max 700 watt. Då. Så då har vi testat det. 700 watt klarar den. Absolut som det står. Det man får göra nu. När den har slagit över eller av. På grund av vi maxar den. Då får vi trycka igång porten igen. Där kom den igång. Och så kan vi då köra igång varmluftpistolen igen. Då. Ja, sådär. Jag har vikit ut solpanelen. Så att ni ser hur stor den blir då, jämförbart med S700. Då. Och 100 watt är den ni ser på bilden, videon här. Och den kommer ju förse då med laddning när solen är framme till våran S700. Ja, sådär mina vänner. Jag kan varmt rekommendera Allpowers S700. Den är liten, kompakt, ett kraftpaket. 50 ampertimmar, batterikapacitet, litiumbatteri. Det kan vi ladda väldigt snabbt också. Med tillhörande batteriladdare eller solpanel. Solpanelen här bakom som ni ser är på 100 watt. Jag kan varmt rekommendera den. Vi har den här med oss när vi är ute och åker med bilen till exempel med vår son. Han vill alltid ha laddare till telefon och sin iPad och så vidare. Jättehärlig liten nät bara att ta med. Han har alltid energi med sig. Och ladda sina saker då. Det var allt för den här gången mina vänner. Så att jag kommer lägga under den här videon en länk. Där ni kan läsa mer om S700 och Allpowers. Klicka på den så kommer ni direkt till S700. Och ni kan läsa mer om den. Ha det gott och vad brukar vi säga? Kör snyggt. Ta hand om varandra. Hej på er.